Där sticker de. Och Liam har kanonpass. Bästa dag tror jag. Ja, det går för fort där. Liam har den med vinsten tänker på. Och det är kamp om tredje fladde. Jonathan gick förbi. Snyggt kört. Huvud med på oss och fjärde platsen. Liam har 10 meter till godo. Vinsten för snabb. Jonathan har en säkra tredje platsen. Kom igen Hugo, kom igen fjärde platsen. Tack för att du har bromsat. Alla värning rullar ut 4. 25. Tillgång 13.